I 1976 var Egil Bakka og starvaðist á Norsk Center for Folkemusikk og Folkedans i Føroyum og gjorde kikmyndopptøkur av føroyskum danse og særliga av føroyskum dansespølum. Og i opptøkulinun voru omframt Egil Bakka sjálvan, Morten Nolsø og Eion Andreasen, og i bæir voru magistarar i folkaminnesfrøye. Heromframt voru lærarnir Paule Nilsen, Odni Hansen og Herluf Bertelsen, og jeg hadde tidlig sti til å få gjørst hesar kikmyndopptøkunar a bruka i undervisningarhøpe. Og i døvnun 25. januar til 2. februar 1976 ferreist lie kring åttjanar og tok opp førskan dans og føresk dansespøl og i tjei imsom bygdun. Sløyring sette seg fire at tega hesar opptøkur til væra, og gjørdar 8 sendingar bortur ur hesten opptøknum. Og i første sendingsne var greit fra tilgångna av talgilda opptøknar, prata var vi Paula, Odna, Eion og Egil hvordan det var fram ta opptøknar var gjørdar i 1976. Heromframt forskonnoar fragreiingar dansespøl fra Egile, Eione og Andreo oppi Elka, og jeg har skriva doktorariker evne i 2006. Og i hinn og tjei sendingen opptøkur ur kvarjon av de tjei støvnen, her tidsi var opp, og prata var vi folk, og jeg har vært virkjen og i danseomkvarvnen her. Og i undanfarne sending så vi opptøkur ur havn, og i hese sendingsne færa vi sutja opptøkur heiman av Sante. Og i de kommande sendingen færa vi sutja opptøkur ur Klaksvøk, ur Sumpa, fra Gøtejegv, av Velbastad og ur Nølse. Affærene i Kjeilfjers gjør Egil og Morsten samrøv vi Jens Sørensen, kallar vår Janus Tja Sørene ur Husavøk, dans og Sandøytene i Gamlund Døvun. Janus var fødder i 1891, og han sier mitt anna fra hvordan danseren var, og hvordan han brøttest ta i dansestående kom. Var det noen forskjell mellom dansen i mellembygdene, for eksempel mellom Heima Sante og i Esterbygdene? Ja, det har vært alltid. Det var alltid forskjell. Men så kom det an på altså, det som skulle kvete. Og det kunne godt hende si at det var bedre sangere, eller kvetere, som man kan si, i en bygd, for eksempel Essenfjord, og ikke på Sand, tross det er mye folk. Og oftest var det bedre dans i Husavik enn på Sand. Husavik ligger mellom bygdene, og så var det de andre bygdene, de kom ofte til Husavik. Ja. Og det var sånne gående kvetere som var i Husavik ofte. Ja. Men det kunne være på i de andre bygdene også gående kvetere. Så det var så sent i tiden da danshuset kom. Ja, hvordan lagt man det være så igjen? Jeg var ikke, ja, det var flere år siden. Det er langt altså, det var bøttene som det var tilkommet til at dansstående ble bygd her. Ja, men altså det unge der, det kan ikke kvete noe. Og så, hvis man skal holde ferskadans, så må man kunne kvete. Det pleide å være almindelig store inne i beboelseshuset. Men når dansestolene kom, da ble ikke det samme med dansen. Altså det befant seg bedre i en stue hvor beboelse var. Ja. Det var nok så merkverdig å leve, men det var det. Så var det de dansestolene, det ble stående bort fra husene, og så det ble jo ikke det samme. Jeg var en krautjebygd i en dansestol og sånt. Ja, da var jeg oppe til Reinatikk. Da var jeg onkel, halvt onkel. Jeg hadde det var ikke kommet mer av det. Ja. Og nå er jeg en 45 år. Vi da finner et prat i lea vi Elenborg Simonsen, og vi var vi av opptøknen i Kjeilfjers. Elenborg var gift Solvite Simonsen, og vi var skjera virkjen bæge i ungmannafellanen virkjenon, og settene eisne i dansefellanen leikon fævorst. Hvordan fikk du av for førskund danse? Altså, det var, jeg har ikke akkurat større noe å danse, førskund dans.
Men så kom jeg til dansbølger. Ta kom jeg vi. Og ta fikk jeg jo hoven. Hver dansa av det da samtidig? Jo, man har felleshusen. Og det dansa også, det var jo første danser og en dansespølning og det. Jo, det var. Men det var alt avskipet, vet du. Og som det til massøren, tager seg røde godt bånd. Ja. Hva kan du si om det? Altså, det først 2 mennene jo i, Ja. som... Ja, han tager seg røde godt bånd. Ja. Han begynte det om sin kæreste til Arnt. Ja. Og så får han altså färra tar i bonden och finna det som där skulle dansa samman vi. Så färra kvinnorna röstne? Ja, så tar man och dansa till liot. Ja. Så färra kvinnorna röstne. Männen färra ut och kvinnor kom in. Nej, där är det inne. Och finna så tant som där skulle dansa. Så det bär ju männen och kvinnorna som... Ja, ja. Har Jansstøv. Har Jansstøv, ja. Danser det länge så blir det trött. Jag är inte trött, jag är inte mål. Jag är inte trött, jag är inte mål. Liten lilla hon är välkommen. Så danser liten runt den om. Och så danser liten runt den om. Alla av mig och giver den lång cirkel. Dyrade skål, cirkelströmmen av dyrade skål. Fiskar jag från forsen är det av tråd. Har du inte dig i fjord så har du velat så i år. Har du inte dig i fjord så har du velat så i år. Här stod det nu har man få en man som lever och upp i dessa sant. De faller alltid ram. Faktisk er det sådan, nu snakker vi lige om danser inden øje. Det er jo en dans. Jeg sagde jo, man kan finde dans og sangleje, fordi når man danser inden øje, så kan man jo tage en kvæl, som man har lyst til. Men den her fryder inden øje, eller massøren, han drager de røde guldbånd, det er en fast sangleje, fordi det er en vise, som hører til, og den begynder lige. Massøren, han drager de røde guldbånd, og så videre. Og det er en sangleje, som har svensk oprindelse, siger man nok, og den bliver meget brugt både i Sverige og også i Danmark, og sikkert også på Færøerne, fordi der findes forskellige gamle færinger, som fortæller om det. Og det er jo 2 dele. Altså det første er nemlig det, at man sådan vælger sig en ud med at virkelig knytte et hånd til armen, og så går de jo ind i ringen, og så danser de det her fryder inden nøje. Og det er jo det samme
som vil spænde over på sporer. Det er altså 2 par, som danser sammen og som skifter partner hele tiden. Altså det er, og jeg tror, det er en element, som var selvstændig. Altså måske var det en egen dans før i tiden. Jeg har faktisk ikke fundet en rigtig dans, hverken i Norge eller Sverige og Danmark, som svarer akkurat på den her danseformation. Jeg ved ikke, hvor den kom fra. Den har jeg ikke fundet. Men jeg tror, at man sådan set bare har taget det her sangleje og den her pardans sammen, og så har man bare knyttet det til hinanden. Faktisk var det en dansespil, som tog nok så lang tid, fordi altså, det var jo, man tog det om og om igen. Altså, det var 2, som begyndte at vælge sig en partner, så var det pardans. Og hvis det var drengene, som havde valgt, så var det de 2 piger, som blev indenfor, og så kunne de vælge sig en dreng, og så dansede man om igen, og så dansede de 4 fødder ind og noget, og så begyndte man så længe, indtil alle havde været indenfor i ring og danset sammen, og det tog jo sin tid. Men selvfølgelig, når man tager en filmoptagelse, så har man ikke lyst til, at det tager en halv time, det bliver alt for langt. Men når man er i dansestuen, og man skal være tæt på det ene køn, og man skal have det morsomt, så kan det sikkert tage 20 minutter. Det gør jo ikke noget, man har jo god tid. Man skulle jo bare hygge sig. Ja, altså nogle gange siger man, massøren drar det røde guldbånd, og massørinde, eller jeg ved det ikke rigtigt, det kunne man finde på. Jeg har også hørt onkel sagt, jomfruen. Ja. Det kan også passe. Altså det er også meget, faktisk er det meget morsomt, fordi, altså det er nu bare ved siden af, men det samme findes i Tyskland, og jeg tror det er en oversættelse fra det svenske sangleje, som kom til Tyskland først i 1900-tallet der omkring. Det var meget interesseret i skandinaviske lege. Og det er en sang, som man bruger i Tyskland, men så er den sidste strofe. Der er det nemlig sådan, at altså, massøren han stikker bare af, og pigen hun står der sådan for let. Og så er det sådan en moralsk pegefinger, som siger, men altså sådan er det med pigerne, når de ikke er forsigtige. Altså det er sådan en meget mærkelig variant, som er dukket op i Tyskland, som ikke har noget med den gamle sangleje at gøre. Men jeg synes, det var spændende, at vi har forandret det på den måde. Så pas bare på, at du ikke kommer for tæt på en dreng. Hvis vi så ikke optøkner her av Sante, så er det bare dansespøl, og det er nekve dansespøl. Gå spiller til at det har haft sånn jeg dansespøl her, og det er ferdig holdt ut her. Ja, det var Peter Jotsastå, som var formet vår. Og da ble det sett i gang affær, og vi hadde snakket om disse dansespølene i alt det. Og så vet jeg han som sette det at vi skulle føre til å lære oss spølene. Og det var altså selv de ungmannafellene. Og så kom Morten, og onkel andre eldre folk å lære oss, Morten Skala. Vi har alltid ikke rymlig godt, og 28. Var det noen særlige anledninger du lærte deg til? Altså, ja, vi skulle til Sompjær å danse. Og vi lærte jo hvordan spølene jo. Vi har alltid vært første før vi var borstebytte Sump. At ungmannafelle for å trene dansespøl, var det så startende på Løykom Fævort? Ja. Det råkner vi. At det var starten til, altså, da vi får Sumpjær å danse, ta til ungmannafelle. Og det har alltid vært, jeg sier det, første turer vi gjør. Og han var i februar, tror jeg. Det var så Løykom Fævort stående? Det var det fors. Og hvor ble Løykom Fævort stående? Ja, vi tiltet å være bedre at det ble dansefela. Inn at det var under ungmannafela. Og gjør det godt for den første dansen? Ja, det er alltid. Jeg har alltid et felen jeg var grulig gå for den første dansen, at det var mer kjipa. Hvis vi tar Sandia-dans, så danset han i stev, Ja. som det øyneste. Ja. Det gjør jeg, vet. Hvordan ble det til? Altså, jeg hadde nog ikke svært derpå, men jeg har alltid, at så løs blir vi lært det, og så løs jeg at jeg sikkert danset det. Sova,
En så i parten ur havn, så jeg vet her, at han nesten ikke vil stige til høyre av attestinnen, men kanskje heldur inn i ringen. Eisen er verst å legge til merkes at flest ødel i ringen snærer kroppen og vinstra fote er syndet til vinstro, og dette kan tidligast kanskje at det har eimerst danseleie. Så dansar bøtten jo så vekkra modjar. Ja. Og ta det nok så ser man også vel at det stod inn i ringen, ødbøtten. Ja. Gjør man det her i Sore? Men att du att tracka in, Ja. ja, det har nog så mycket brukt, men det är det som jag säger om dansefällön. Det har varit just det att det blivit mer, jag vet inte vad jag ska säga, kipa, ha? Så danseläge brott. Dansläge brott, ja. Och så var det som jag får säga, vet du, Morsan lärde ju åka när vi klitschade väntar med armarna nere och således. Så var det så Ikke upp, men således. var det så lättare kanske än era stjärnor kanske. Danseläge. Ja, danseløyene, altså, det er i øyen kring land. Det er det. Og så skulle vi ikke dansa ved støvbeinen. Skulle alltid bøtja knøyene, da du dansar. Du vet. Så är en upptök av vi bötterna. Och det var ett utskott. Annan var på ta bröd. Ja. De dansar runt. Men de brukar heller inte stig. Alltså i kedjorna. Nej. Nej, men jag minns som barn. Vi plade ju att spela ut. Och då brukade vi inte stig. Vi dansade bara runt. Så spelade ut i bönnen. Så ta spel. Så att det var barnaspel som inte äntligen var brukt till dans? Nej, inte, nej. I första parten håller Eion Andreasen om dansespelet Spänna upp av spåra, som man heldur bender av att som dansespel möjliga kommet till följa vid prestafruen. Eisne Andrea upp i Elka visste nekva sia om detta dansespelet.
Ja, altså Røya Edling, det er jo sådan set en sangleg eller songlæg, som jeg fortalte, den fanns også i Island og Norge og Sverige og Danmark. Og jeg synes, det er meget spændende, fordi det er en anden sangleg, som ligner mig, og det er Spenna Oppa Spora. Og Spenna Oppa Spora, det er en dansk sangleg, den hedder Fru Inge, og den foregår også mest på dansk her på Færøerne. Og når man så går ind i historien, så finder man ud af, at Spenna Oppa Spora, den var virkelig meget, meget populær og meget brugt her på Færøerne. Altså der er mange kilder, som fortæller om Spenna Oppa Spora. Men Røya Edling, den bliver næsten aldrig brugt. Altså man kan næsten ikke finde nogen gamle informanter, som fortæller, at de dansede det. Og jeg tror, det er på samme måde som med færøsk dans. Færøsk dans, man talte jo om, man var bange for, at de gamle færøske kvad ville uddø, fordi der kom de danske viser, som man hellere ville danse til. Og det er det samme her. Måske var den danske variant mere spændende end den færøske. Altså det foregår på samme måde, fordi man danser i en række, og så danser man mod hinanden, og mændene de tilbyder noget, og kvinderne de kan enten sige ja tak, eller de kan også sige nej tak. Der kom den første færøske læsebog ud i 1908, og der stod der Røya Edling i. Og jeg er nok så sikker på, at den begyndte at genopleve på det her tidspunkt, fordi så har man mere tænkt på Røya Edling, og så var det selvfølgelig sådan, man var jo færing, og når man skulle optræde i udlandet, så skal man helst have en færøsk sangleg med færøsk tekst, og ikke noget dansk. Og derfor tror jeg, at Spenna Oppa Spora sådan fuldstændig gik i glemmebogen, mens Røya Edling blomstrede op igen. Ja, altså det er en sangleg sådan set, og som jeg allerede sagde, den ligner meget på Røya Edling. Det er på samme måde, det er mændene, som står på den ene side, og kvinderne, som står på den anden side. Så danser man mod hinanden, og så tilbyder man, altså det er en bejler, man tilbyder noget. Og det specielle er nok, at Spenna Oppa Spora, det er egentlig på dansk. Altså den første strofe, den er på færøsk, men ellers synger man på dansk. Men det, som man tilbyder som skipare eller trælor, det var oftest også på færøsk. Altså de mændene, som kom, det var færøske ord, men ellers var det helt på dansk, på gøtodansk måske. Og så er det også sådan, at til sidst så siger man ja tak, og så kommer der pardans. Og det, som er meget enestående, det er, at det ikke er bare sådan en almindelig pardans, hvor man danser rundt, men at man danser fyra innan nui, altså 4 i midten faktisk. Det er i hvert fald en tradition fra Sandø. Om det var på den måde på alle øerne, det ved jeg ikke. Det kan også godt passe, at man bare tog en almindelig pardans til sidst. Og fyra innan nui, det er meget indviklet. Det er altså 4 par, som går op på gulvet. Man siger også danse op af gulvet, tror jeg. Og så skifter de partner hele tiden. Og der hører nogle vers til. Altså det siger man, det er nogle løse vers. Altså det er vers, som man kunne bruge til forskellige dansespil. De dukker både op i Det røde guldbånd og også i Spenna Oppa Spora. Altså al den kærlighed, jeg har til dig, den hænger i vores skorsten. Og når min moder fejrer den, så falder den i asken, tror jeg nok. Altså det er sådan noget, det har ikke noget med Spenna Oppa Spora at gøre. Det er bare, at man skulle have nogle vers for at kunne danse pardans. Der var man fleksibelt. Så et annat som løsning her er, det der var så til Spenna Oppa Spora. Ja. Altså da det begynder, så ser det inte ut som Røya Edling. Ja. Men så får det dansa för innan nu. Ja. Allt det kejlige till dig, det hänger i vår skorsten. Ja. När motor fejer den så faller den i asken. Askebusken, den är små, den är full av nötter. Den så lätt med brot. Jag fryser om mina fötter. Jag fryser om mina fötter, ja. Ha, ha, ha. Ja, men hatt att som det brukte när kvar. Ja. Vi tar dansat den. Ja, det har vi dansat för jag för. Och fortsätta så lunchen rätter och Ja. Men vi gör det så lätt att ta att vi tog bara tvåt orättene. Behandling min datter vill
vilka som händer ska ta över hånden. Det håller jag min dotter förlåter. Det håller jag min dotter förlåter. Att trädde under satan är båten. Visst ni hoppas spåra vi själva vara värst. Vi vill oss till finkan av era fru och kärst. Fru Inka, nu herre man på tinka som beilar till din dotter, fru Inka. Där skulle i mig säga, där skulle i mig säga, men han till min dotter vill giva. Vi giver henne mannen i våldet. Vi giver henne mannen i våldet. Vad som händer ska ta över hånden. Så takta min dotter med tomten, så takta min dotter med tomten, för henne mot i främmande landet. Så vi är färdig över till att dansa fyra innan nu. Jag fryser så och låt mig in i värmen. Om har min hjärta brister i tå så tar mig i dina armen. Tre trappor fick jag, 4 kussar fick jag. Hade jag flera trappor fått så hade jag flera kussar fått. Kom faller aldrig lag, kom faller aldrig lag. Nu var helt jag att dansa fyra innan nu till ongen etter och rättjone. Till framsynningar var detta ta vanliga och tro först och tog inte görst. Alla kärligheter har till dig, den hänger i vår skorsten. Och når min båter fejer den, så faller den i asken. Askebusken, den är små, den är full av nätter. Dansar lätt min unge bror, det fryser om mina fötter. Jag fryser soft och låt mig in i värmen. Och var min hjärta brister i tå så tar mig in i dina armen. 3 trappor fick jag, 4 kussar fick jag. Hade jag flera trappor fått så hade jag flera kussar fått. Kom faller aldrig lag, kom faller aldrig lag. All den kärlighet jag har till dig, den hänger i vår skorsten. Och når min båter fejer den, så faller den i asken. Av upptögnen fra Tjejalfjers det trutjar upptögur av slippodanse. Her var ikke nok så fitt fra hver i nøren. Av Sande minner det ganske mest om bandadans, ærastane, bare utan bond. Elenborg greier stort fra. Du helt det så läs. Och taffet du i nontor. Så konan till vänster och mäven till höger och helt det nyra herrarna att tog framför så dansar vi. Så tackar vi samman att det där komma och så färrar vi nontor. Och här är det något styr. Mila
De som dansar og slippodans Elenborg Simonsen og Morstan i Skalanen, Båtel Davidsen og Solvit Simonsen, Eta Rasmussen og Marsten Massen, Martina Olsen og Torur Johannesen, Liz Djurhus og Johan Peter Underskære, Elsa Petersen og Marius Arkletton, Unni Hense og Johan Peter Hense, Osla Klemensen og Peter Klemensen, Paula Olsen og Torstein Holm, Beggan Klemensen og Leivor Rasmussen, Lorraine Simonsen og Herbjørn Simonsen, og Oddvar Johannesen og Johannes Johannesen. Som Elenborg greide fra, så var Morstan i Skalanen en av eldsalen at lære til dansespøl i 1940. Egil Bakka og Eion Andreasen gjør du bandaja samrøv vid Morstan i 1940. Her han mellom andre greier fra kvian han har lært dansespølene, og hvordan det kom i le spølene ble tidsen oppatter i 1940. Ja, det var så leis at mamma må fortelle mer om dansespølene da jeg var smådronker og pettene og møte konfirmeringsalder. Og jeg har så stor avhåva for Jesson at jeg bærte fram i ungmannafellene. Da i ungmannafellene var stålene. Så i endamålet var et av høvesendamålene, kan man si, i ungmannafellene, å få at han føreskade dansen atter og i tåleligt rattelän och så att få hese dansespølene fram. Det blev sera väl undertidje. Så får vi, man säger, huset lite i gamla att få att hej tacka låt i vi så. Detta var om vetren och i 24 och 25 och vi började vid dansespøl. Vi droppte till huset Reina Tikva, dansestovan som var ta. Om man har fällat huset som det att det kommer när kan väl sätten. Dansespönen var pura av borstedottern. De kändes inte i mitten näkran av Taimon ta var ung och långre än så. Pappa man gör det alltid en tur om man tar upp lärde vara dansen och så plattade jag släppa och det var vanligt att lära upp på nödjetöjnen. Och så hejar mig i hånden om man vill. Och vänliga danser så stöggar jag en lödd och jag så förra nya natten. Dansespöl var inte framme för nu här som är så fyllt. Det är så väl och tarras unga dövon. Alltså det var väl vi går se ju i forsen och det men jag kan inte säga hur så lagt upp och det var det. Vi fick så att det så gamla komma. Vi dansar vi och så lais som de gamle lærte åkken deg. Såleis har jeg lært fra mer atten i nå. De var mest som bortefadle natten, men jeg har haft dem av og av oppi, av gulvet, og vet man eldre så blir det sjalnare man kommer. Men så vet det at Marni og Kaksusle med vår ble formet av ungmannafella. Han blev så hotigen av sån att han fick mig till att komma och få att det i gång dator. Det blev så en tror fyra sommarkväll av vädren och jag måste säga att det var så en stark kväll som jag inte har nästan upplevt. Det kom ur alla i öden säljstan efter. Detta var en stor kväll. Och nu har vi så funnit dansespölen i atter i gång och nu då var ödl att kvöva det som vi. Och jag halte att det gånger väl. Och här som jag har varit har vi alltid lagt vi att det är dans och då dansespöl, hese dansespöl och en annan måte dansa i kvöj och annan måte så vi kvöva. Så skulle inte lägga så ett bort, men var vet att det som en dörrgrip. Jag vet att norran fyrir här var tack kvöj och ett annat till hese imiske dansespöl. In som vid kvöv. Men det som mer i kärnan i ödlon, dörrgriper i ödlon, det är att det var varvat så läser så vitt av med tidget från åkara forfäder. Bandadanseren av Sante var ikke nok så nek fra tog som vi annars kjenner.
Om hetta sier Morstan. Framgången stöggar men vi kvöndi och ta det kommer att till att dansa så färar vi framåt. Dansar vi intill tär underifrån och så ständer man stiller attor och kvöndi och så fer man runt man får väl dömas det kommer att vara bilder och egentligen och ständer man sitter och dansar en bo och moj som yngre värmen så kommer det och väl lär man ansa ta fer man framåt och vill men ständer och heter så dansar man fram intill ta niläge ända och så börjar man att nästa örende men alltså man får inte fram oj man säger att dansa tog strofen men alltså ta ett här i översta i örende så fer man framåt. Morstan pura ivaleser i sin fragreing att således som handlar det bandadansen så stegga i framgången i kvarjen ørende, men Elenborg greier fra at det gjør det minne enn så alltid da hon var ung. Vi opptøkte vi bandadansen. Ja. Her at syntes herligt til at det standa vi banden i rævkåren. Ja. Og så færen under da. Hatta var ikke bandet. Hatta gjør det vi kom til det siste ørende. Ta sittlar vi dokken på handamaten. Ta skulle vi ta og samman natt og kjettas. Ja. Ja. Så vanligt att du dansar bandadans så var det som man säger att ja, man fer runt och ja. Nästa dansespel som vi skulle söka av Sante holländaren eller holländardansaren och hette inte känt i samma lujtje näkra erastane i förrjun. Morstan greide i Kjeilfjers nagreineliga fra hesen danse. Och så har vi ett spel som vi ropar för i holländardansen. Och han fer fram att han hatt att gentan och dronken taga krosskassa i armar och så färra till dansande som gulven med antar kvöa. I alles man kallar man stipen stabel och det danska. Det var inte steta bygga där på men själva må jag dansa. Så var jag ifrån där inte så var jag en hint där inte romar ska ha vera. Ta vi se hint. Ta vänta vid an. Gentene. Hon har varit på högre sågen men vi dansar. Men nu väntar vi henne till vänster sågen. Och så dansar vi fram efter och så nu tar jag änden åter. Så tar vi samman och nu får vi dansa vanliga förskandans.
Och så börjar vi att kvöa lucknelser för kvarjon ör. Alltså, Mävren eller dronkeren, han kvöver ett örende för jenten, och så kan det vara. Hever han hoa jenten, så kan han kvöva ett örende som att hon förständigt att han över hoa och henne och omvänt. Till dömes att det har varit små förhåll för som det brukte i sig spölen. Att en dronk var kommande att dansa vid en jente, och han är i hoa, en annan är i hoa. Hvis i henne inte var något kjautra kvöva ett örende för, så kunde en annan tacka och smäcka örende fram för genterna undan härsson, han som är i hoa jente. Alltså man var inte bunten alltså för att ganga långt in sig till att viss att hoj, hvis jag inte var kommen så blev han kvar. Så det var näga stuttlig faktiskt, vitt och jag. Nu så kunde gentan kvöva sin jag gjort örende och så fram etten. Kan du förklara kvart hur holländare en gång och fyra sig? Ja, det är att det är Mävren kvöver ett örnden i tillstånd. Det kan vara vad som helst till han finner på att han vet ju inte örnden att begynna att dansa. Till andres fyrtog. Och så kan det svära alltså ett tillsvärande attor. Så här. Hvis han kan se det på tammatan. Och hvis han kvöver och kärligt något som jag sände till här. Så kan du svära styckemot. Vi har tagit fast att det skulle vara så mycket så? Nej. Du kan svära att du tar att du vill det. Du kunde vara äckliga sporskor och så läs. Du tappar inte så. Du kunde finna på och själv att svära att. Andrea Oppi Elka har granska holländardansen nærre.
Han tidgist av å smelta over skjerman av tveimon imsonsbølun. Sjolvun hollendaradansen, hervid i 17. sending skulle samanbæra vi opptøkon fra Gøtejekv, og så en øronspelle som minner spelle at dunka steik. Vi tar Andreo greia fra. Ja, altså hollænderen, det har jeg forsket meget på, men det er meget vanskeligt at finde ud af, hvad det egentlig var for noget. Altså, det som var meget klart er nok, at de kom med hollandske handelsskibe her til Færøerne. Det var altså en dans, som kom fra Holland. Men man ved ikke rigtig, hvordan den så ud, fordi Jan Maturen, han skriver om hollænderen i 1902, og Jakob Jacobsen, han skriver også om hollænderen på samme tidspunkt. Men det, som de to beskriver, det har ikke noget med det at gøre, som man bruger på Sandø i dag. Og heller ikke med det, som Porto Pertusson bruger. Så jeg tror, hollænderen, det var noget meget forskelligt. Og nu har vi jo bare 2 varianter, som er bevaret. Det første er jo fra Sandø, og de kommer jo ind, hvis jeg husker det rigtigt, og så har de en fast vise, som hører til. Og så stiller de sig op, og så synger de jo forskellige vers mod hinanden faktisk. Og der findes en udsendelse med Morten Oscar eller nogen fra Sjónvarp fra 1983, tror jeg nok. Og han siger, at den her hollænderen, at den var kommet fra Skúvoy oprindeligt. Og jeg talte med en gammel mand fra Skúvoy, og han kunne huske navnet, men han kunne ikke rigtig huske, hvad det var for en leg. Men det, som jeg synes var meget spændende, den her vers, som man bruger til hollænderen på Sandø, det er en vers, som de også bruger på Skúvoy. Den brugte de som omkvæd til jomsvikinger. Altså det var ikke en sangleg længere, men det var en omkvæd, men det var lige den her hollændervisen, som de brugte. Så har det gamle kjæt også. Ja. Og her bruker det helt ikke det. Nej, her bruker det ikke det. Men her skulle du alltid sørge for at du tog under armen, og så skulle du ikke slippe før du var finnet ut av næste. Så kjætan ikke strekte seg. Men jeg har alltid hatt en glattere å danse med stig, å danse kjætene så leis. Men jeg så ikke ærestene bruker til stig, eisen til hynnespøllene. Det kom alle bra her. Ja. Jeg hatt at han variasjonen, eller at jeg lærer om alle bra som de brukte her, sant det? Ja, men det er forskjellig som det er. Og i enden av alle bra. Og i hese sendingsne har vi hørt om dans av Sante og ser gamle filmsopptøker heimann av Sante. Næsta sending vil vi danse ur Klaksvik.